Landets tidigare premiärminister Li Keqiang har avlidit vid en ålder av 68 år, vilket har chockat många i Kina. Statliga medier rapporterar att han dog av en hjärtattack, men spekulationerna ökar om vad som orsakade hans död. Det beror på att så plötsliga dödsfall är extremt ovanliga för en så hög befattning. Dessa tjänstemän har tillgång till sjukvård på högsta nivå och många framstående ledare för kommunistpartiet har levt till 80 eller 90 års åldern. Om man ser till hans mandatperiod, vilken var Lis största påverkan på Kina? Analytiken Tang Qingyuan säger att han allmänt ses som en av de svagare premiärministrarna i det moderna Kina. Economically, politically, he didn't have any prominent achievements. Not only that, as Chinese leader Xi Jinping expanded and consolidated his power, it became even harder for Li to achieve anything. Li styrde Kinas ekonomi ett decennium innan han avgick i mars år. Han hade dock blivit allt mer av Xi Jinping. Utanför Kina är han känd för termen Li Keqiang-index. Det är ett mått på Kinas ekonomiska framsteg. Det som skiljer Li från andra topptjänstemän är att han är teknokrat. Han kom inte från en familj med högt uppsatta partitjänstemän före honom. Li steg i graderna efter att ha tagit två doktorsexamina från Kinas främsta universitet. Och han sågs en gång som en utmanare till Kinas högsta ledarskap. Teknokrater som han är som for för de prinslingarna, barnen the den kinesiska Party elites. Lis bortgång utlöste en stor sorg i Kinas sociala medier. Många uttryckte sitt deltagande, men kommentarer som uttryckte chock över hans plötsliga död censurerades. Analytiken Tan Xingyuan sa att många kinesiska medborgare är missnöjda med Xis styre och de använder Lis död för att ventilera sitt missnöje. Lis passing har impact inside China and the Communist Party. The reactions mostly come from en collective dissatisfaction med Xi Jinpings regering. De behöver en chans att vända. Många människor har empati för Li eftersom han aside av Xi during his time. Tang konstaterade att det är osannolikt att Lis död kommer att leda till någon större omvälvning. Han tillade dock att de framtida effekterna återstår att se.